och välkommen till Kubel Josefins pysselkanal. Idag ska vi göra ett regnbågshus, alltså ett miniatyrhus med regnbågstema. Och så ska vi använda lite olika metoder som jag kommer visa för er. Och först och främst kommer vi använda Kubels grundkit. Och jag kommer bara visa för er en liten del så att det blir så lätt att förstå som möjligt. Det är alltid bra när man bygger det här att man tänker på att de här små pluttarna pekar åt samma håll. För på så sätt så kan man bygga ihop 2 stycken olika hus som man har gjort utan problem. Sådär! Jag börjar med att tejpa ihop hela serien. Bara för att mönsterpassningen ska bli så bra som möjligt. Och sen efteråt så tar jag bort den här tejpen. Tada! Nu sitter allting ihop. Nu kommer vi göra vår regnbågspensel. Och då börjar vi med att vi väljer ut några färger som passar bra i regnbågen. Och hej på! Och sen så ska vi måla dem på den här bara alldeles vanliga diskkudden, om det är så det heter. Den här var typ nästan tom. Och då börjar vi med att lägga färgerna på den här diskgrejen som jag fortfarande inte kommer ihåg vad den heter. Jag börjar med den ljusaste färgen bara för att jag ska kunna vara lite lat. Och sen ta nästa så här. För den mörkare färgen kommer liksom täcka den ljusare, så då kan man använda samma pensel. Och så blir det faktiskt ganska fint att det är lite blandat, lite ombre, att de går över i varandra. Så är det en lite speciell regnbåge som inte har alla färger. Okej, och nu ska vi alltså dra den här regnbågen på vår vägg. Då lägger jag den här och försöker hålla en rak linje och drar. Wow! Sen kör vi en gång till utifrån väggen. Oj, hej Moja! Utifrån väggen. Försöker trycka så jämnt som möjligt. Sådär! Sen väntar du tills det har torkat. Och sen så tar du bort tejpen ifrån bitarna. Nästa steg är att sätta tillbaka bitarna in i huset. Om man vill så kan man ju också måla de här i festliga färger som matchar regnbågen. Tada! Och nästa steg är att göra ett regnbågsgolv. Och då behöver vi lite pärlor och lite stuckaturfärg. Som du också kan ersätta med vanlig målarfärg eller lim eller något liknande. Det behöver bara vara något geggigt som stelnar sen. För att lägga på den så behöver man en kniv eller en pensel. Och jag har en pensel här. Sen lägger vi på det här på golvet. Försöker att inte komma åt väggarna så mycket som möjligt. Men jag kommer sen köra lite extra med målarfärg just på de här bitarna där jag har lyckats gegga till det.
du får jättegärna berätta om du kommer på något annat bra som man kan använda för att göra den här typen av grej. Eller hur man kan göra sin egen stuckaturfärg. Sen kommer vi köra lite av de här härliga regnbågspärlorna. Jag tycker de här gula var superhärliga. Du får jättegärna berätta i kommentarerna vilken som är din favoritfärg. Så kör jag lite av alla färger. Det här kan du blanda ihop innan eller bara köra samma färg. Och när stuckaturen har torkat så avslutar jag då med att måla över de här bitarna som jag gjorde lite fel på. Och då har vi ett alldeles eget regnbågshus. Berätta jättegärna i kommentarerna om du har gjort någonting liknande eller om du har några andra idéer för oss att utöka det här huset eller att några andra grejer som du skulle vilja att du testade eller något kul som du har testat. Tack så mycket, vi ses snart igen, hej!